Han tvärtom alltid försöker få tidigt ett värdefullt bortamål. Det var i andra minuten det där, Wutzko mot Jörgen Olsson och Johnny Fedel. Och i tredje minuten, Herzog, den farliga anfallaren, mot Fedel. Det blir Fedel, stolpe och bort. En farligare sedan i åttonde minuten. Skocko vid en frispark. Shedlovski. Nick i mål, men han har gjort ner en försvarare på vägen och får inte målet. Här är en chock för Malmö FF. För detta blir Jonas Virmola utvisad, frilägesutvisad efter bara 13 minuter. MFF måste spela med 10 man i 77 minuter. Och i sista minuten av första halvlek en ny chock. Hajduk gör 1-0, Wutzko, med ett praktfullt skott. Två markerande innebackar och en libero som säkerhet. Bakom den vallen tränger inte Malmö helt igenom. Hajduk håller nollan också i andra halvlek. Här inlägger Osmanovski och Nick Enqvist. Räddning Gabrić. Istället gör Hajduk på slutet 2-0. I matchens sista minut. Herzog. MFF utslaget. Hajduk Split till UEFA Cup-spel i höst.